Nu fucking kör vi. Oh my god! Shit, det var länge sedan jag var här. Ja, det var jättelänge sedan. Sjukt. Det måste ju vara typ... Är det 2 veckor sedan eller? Nej. En vecka. Jag vet 1,5 inte. kanske. Känns typ längre. Välkommen tillbaka. Tack. Nu jävlar ska du jobba på. Mer strand och sol och bad. Nu jävlar ska du få jobba. Ja, nu ska vi kötta i ett halvår. Jag ska faktiskt visa dig och alla följare vad jag har gjort under den tiden du har varit borta. Mm. Du vet alla de här skruvarna som var på golvet. De har jag ju sågat bort för att vi behöver så mycket längd vi kan. Sen har jag tagit bort handtaget och Men va? väggen där. Ja, det var lite svårt men... Ja, jag höll på med det typ i 2 veckor tror jag. Men shit, vad duktig du är. Mm. Den här dörren behöver vi också laga tyvärr. Den är lite rostig där nere. Det är lite hål ut här. Och så har vi jobbat med bagageluckan. Ja, just det. Den är jag mest säga. taggad. Mm. Men gud vad sjukt, du såg bort allt det här. Mm. Ja, det gick faktiskt ganska bra alltså. Det var ingen problem. Men gud vad Så- rostig den var här. Ja, det var superrostigt. Shit. Men ändå inte. Jag trodde det skulle vara värre. Faktiskt. Din pappa var duktig och fixat nya bitar. Ja. Shit, vilket jobb. Mm. Vad duktig du är. Så det känns sjukt bra att vi har börjat med bagageluckan. Vi kommer behöva den i vinter. Ja, verkligen. Jag ska försöka återigen dra el. Ge den andra chans och försöka se hur det går. Är det 3:e gången gillt nu då? Andra gången. Men den gången blir bra. Ja, Mm. jag tror på dig. Mm. Vi köpte ju också lite färg till våra väggar och vårt tak. En provburk. Dunderfärg alltså. Hoppas att den är bra. Den har nyans Clotted Cream. Jag hoppas typ på den här. Det ska vi också testa och se. Testa. Det har varit så kul att hitta en färg i. Mm. Eftersom att bygget står lite still så jobbar vi ju lite i framtiden. Ja. Så jag menar typ, vi har skrivit ihop köket, vi letar färg fast vi inte ens har väggar. För att sen typ när vi faktiskt kan, då kommer det gå så snabbt för att vi har liksom legat lite i förkant typ. Det är jag också väldigt glad för faktiskt. För nu har vi typ köket nästan klart. Förutom bänkskivan som vi håller på att titta på. För att man får ju lite så här, lite småpanik över att det är klart att det går framåt, men det känns som att det ibland går så sakta att man nästan står och stampar på samma ställe typ. För att den här rosten har ju verkligen gjort att vi har tagit typ så lång tid på. Klockan tickar. Jag menar, vi vill ju vara färdiga till nästa år. April. Någonstans där. Och det är typ bara ett halvt år. Dagens tips, var lite flexibel. Behöver inte vänta på någonting utan kör. Kör igång, häng med! Nu börjar vi byggavsnittet. Så kul! Alltså jag älskar att måla. Det ska bli så roligt. Vi har redan köpt en sån här burk och ja men provmålat med. Då hette den typ, det var någon video, jag kommer typ inte ihåg. Men det finns en YouTube-video när jag testade det här uppe. Den här känns lite mer krämvit typ. Change is constant, learning to flow. All the unknown, lemons thrown. Gud vad kallt det är idag. Det blåser som tusan. Jag tycker så synd om Ali. Han håller verkligen på att struggla med elen. Det har varit jättestor utmaning. Och Ali har typ fått göra om elen jättemånga gånger. Och han är väldigt frustrerad nu typ över det. Han är lite trött på det nu. Och jag förstår det till 100%. Alltså det har verkligen varit en jättejobbig grej typ. Samtidigt kommer det också kännas väldigt skönt när vi har klarat det. Alltså så eftersom att det har varit den största utmaningen. Men det hade faktiskt varit skönt att typ kanske
få lite professionell hjälp med det här. Men det är ju väldigt dyrt och vi försöker liksom spara varenda krona vi har och göra så mycket vi kan själva för att det ska liksom bli så billigt som möjligt, för att vi behöver ju pengar sen när vi ska ut och resa. Vi måste ha en buffert när vi ska ut och resa, så det är därför vi snålar så mycket, för att händer det något med bussen när vi är iväg, då måste vi liksom ha pengar till det och sådär. Det är som att det är vårt hem. Alltså jag har 100% tro till att det kommer att bli bra, för det blir det ju alltid. Det är väl bara lite jobbigt just nu. Jag håller i alla fall på att måla lager nummer 2 här, för att jag tror att det är då man får verkligen en känsla av hur det kommer att se ut. Jag gillar den här färgen. Den är väldigt lugn och typ mjuk. Färg har ju en tendens att ändra sig när man beroende på vad det är för ljus. Så det kanske inte alls passar i bussen sen när vi bär in den liksom. Vi får se. Tekniken jag använder, det är tydligen en sån teknik som är till för att liksom skapa en visuell look som ska liksom få det att se ut som att det är typ cement. Så det gör man liksom som kors så här. Men det är lite svårt. Tänk jag ska visa Ali, kanske han blir lite på bättre humör. Wow! Tycker du om den eller? Shit, vad snygg! Ja! Alltså det känns lite gul eller? Ja, men det är nog för det är mörkt, va? Om du går i ljuset där. Jo, men det kommer ju vara så. Vad tycker du? Jag gillar den. Vill du ha den? Jag gillar den. Vad tycker ni? Skriv i kommentarerna om ni tycker den är fin. Tycker typ att vi ändå så här ska testa den andra. Det känns som den är snyggare på väggen för någon konstig anledning. Den är lite gul. Den är lite gräddig. Men den är lite sandig. Alltså, Tycker du? ja, det är inte gul är den inte. Men den har ju gula, Det är lite så här- den har ju gula inslag. Sahara-vibe, kompis. Håll upp den nu då. Eller lite, nu kommer ju solen. Nu är den skitsnygg. Jag tycker den är skitsnygg alltså. Det är den är nice, men det betyder inte att man inte kan testa nya färger och se. Vi ska ha den perfekta färgen. Mm. Vad håller du på med då? Jag har nu äntligen dragit elen till fläkten. Den är färdig. Takfläkten här. Och så har vi också dragit färdigt sladden till spotlighten och fläkten som ska vara på toaletten, för den ska sitta ihop. Fläkt. Vi ska göra en fläkt på toan och en spotlight. Går det på samma sladd? Ja, det kan man koppla ihop. Är det så? Så när man trycker på knappen till spotlighten så går ju automatiskt fläkten till samma. Det är superbra. Så det är färdigt. Vad duktig du är. Elen är ju komplicerad, men vi kämpar på. Det går ändå framåt. Nu är vi färdiga med 2 stycken i alla fall. Jag berättade att du var lite frustrerad. Ja, jag blev arg. Men nu är du glad. Mm. Strömmen gick. Vi stod och skulle laga mat. Och så gick strömmen för att det blåser så mycket. Det är sant. Ja. Så är det bo på landet. Nu känns det som jag är i Bagdad. Ja, men så Så är här det. strömmen går hela tiden. Men så är det att bo på landet. Men vadå? Kommer den inte tillbaks? Alltså det vet man ju inte när den kommer tillbaka. Jo, men för grejen är så här, är det så till exempel att ett träd har trillat på en elledning, då måste ju någon aktivt åka ut dit, ta bort trädet, fixa lagningen kanske om ledningen har gått sönder. Den kan ju bara gått av. Solen har kommit fram och vinden har mojnat. Så att så härligt höstväder idag. Alltså det är lite svårt att såga när det är så här kanter. Den ena sidan är färdig, nu ska jag ta den andra, sen ska jag slipa fint allt jag har sågat. Annars så kommer inte svetsen fastna så bra. Alltså, tycker ni det är konstigt att vi hoppar mellan olika momenter liksom? Att man drar el, sen fixar man bagageluckan, sen gör man något annat. Typ, ibland kan jag känna att det blir liksom lite
Ja, men det blir lite för rörigt. Men det är så man måste göra för att man kan liksom inte göra färdigt grejer om man liksom beroende av andra eller typ det här med elen, att man måste typ kolla upp saker. Ibland fastnar man. Jag tror också att ha en plan och att man skriver ner och strukturerar allting kommer göra allt mycket lättare. Och jag är jävligt dålig på det alltså. Men nu ska jag inte stå här och snacka så mycket, även om det är trevligt att snacka med er. Men nu ska jag fortsätta, för ikväll så ska jag jobba. Ska göra klart det här, sen ska jag in, lägga mig, sen blir det jobb. Jag är färdig i alla fall. Sågat båda och slipet. Nu är den nog klar för svetsning. Översidan i alla fall. Sen har vi undersidan. Sen är bagageluckan färdig. Alltså det är så jävla kul när saker blir färdiga. Då mår man bra alltså. Strömmen håller på och kommer och går och kommer och går. Det är sånt riktigt busväder ute. Jag har bestämt mig för en sak. Jag ska måla den här insidan av dörren. Fast den är typ popnitad med massa järn och den har massa hål i sig och sådär. Jag ska göra det. Den blir ju liksom inte fulare av att bli målad. Så kanske man får lite mer energi typ. Jag tror så här att jag är lite omotiverad för att jag har PMS. Då blir jag alltid typ lite deppig och lite känslig och lite gråtig. Så jag tänker så här, om en vecka så kommer jag ha helt ny energi och jag kommer vara så taggad på allting. Det är alltid bra att måla saker för att saker blir så mycket finare efteråt. Och då kanske man blir glad och nöjd och så får man mer energi till att göra någonting annat. Så jag tänker att jag ska göra det. Så den får sitta kvar och så får jag måla den. Och ja, den kan ju knappast bli fulare. Så blir den är bara med det. Så bra när man använder aceton för då går nagellacken bort också. Så slipper man göra det sen. Så jag funderade på här. Jag tänkte först att jag ska spackla de här hålen och sen liksom så. Men frågan är om man kan skära ut typ en träbit och sätta här. Jag tror det hade blivit snyggt. Alltså en träbit som matchar väggarna sen. Alltså jag fattar inte hur man öppnar den här. Verkligen barnsäker. Jag tror att det är ganska kallt ute. Jag tror att det är det som gör att det inte blir... Men det har inte torkat än. Och jag ska måla laget till. Så jag ska inte spekulera i resultatet. Snyggare än innan i alla fall. Jag såg ju Ali håller på att slipa den och sådär. När den är färdig så ska vi sätta fast den. Vi behöver spackla igen de här hålen och sådär. Så att jag tänker att jag ska ge mig på det där. Läskigt. Man vill ju att det ska bli så fint som möjligt. Man vill ju inte att det ska synas liksom att man har spacklat och sådär. Och jag har typ bara gjort det en gång och det blev inte jättebra. Men eftersom att vi ska fixa typ hela bilens rost. Alltså vi har ju lite rost under fönstren och sådär och tänkt att vi ska göra det själva. Så är det bara öva. Öva. Blir det dåligt är det bara liksom slipa och så spackla om. Men jag klarar allt.
Först så slipar man med en sån här. Så lägger man aluminiumnät där det är hål. För att man ska kunna spackla metallspackel på. Så det ska jag testa. Jag har faktiskt aldrig använt sånt här metallnät. Så det ska bli spännande. Alltså det är så himla svårt att få det jämnt. Tänkte att jag skulle vara duktig på att spackla för att det känns som att jag är ganska noga med saker. Men det är fan svårt. Shit vad lite. Men nu är det i alla fall spacklat. Jag tänkte vi skulle gå och titta på hur dörren blev för jag tror att den har torkat nu. Spännande. Den känns fortfarande lite blöt. Man ser att det har torkat här men inte riktigt här. Så jag tänker att jag får nog vänta med att måla ett lager till. För jag vill att det ska vara helt torrt innan man. För annars kan det bli så fläckigt och rinnigt typ innan. Men jag tror det blir bra. Jag tror typ det är tredje gången vi försöker oss på den här bakluckan och inte göra den färdig. Så nu ska jag göra det. Jag fattar att det är jättebra att man liksom har gjort såna barnsäkra burkar. Men de är ju helt omöjliga att öppna. Nice det blev. Ja. Sjukt snyggt ju. Ja. Men kanske handtaget någon annan färg för annars blir det för svart. jag tänkte gul. Ja. Annars kanske vi kan bara köpa tapet men alltså en nice tapet som passar in där. Mm. Det tyckte hon inte det var bra idé. Jag tänker så här, ska du ha en tapet där och en tapet där och sen där sitter den tapeten. Ja, du måste alltid tänka att om du har en vit tröja så måste du ha vita skor. Typ. Exakt. Ja. Jag är väldigt så. Men Typ idag är jag helt blå. Men nu när jag tänkte på, när jag sa det högt nu, att så här, man skulle haft en vit bit där. Det hade inte riktigt passat. alltså vit hade du varit lite för Ja, det är tråkigt. Svart och vit är lite så här. Ja. Men jag tänkte på en grej, om man klär in sätena i någonting. Då hade man kanske kunnat ha det tyget här på. 100%. Det hade kanske varit Men shit vad rent det blev alltså. Ja, så fräscht. Good job. Nu ska jag dra och träna. Vill ni se vilket gym vi har skapat? Eller? Du har gjort det. Ja, vi ser gymmet. Så då kommer man in här. Man behöver inte ta av sig skorna. Här har vi lite en matta. Här har vi lite yogamattor. Lite bälte. En sån man kör magen med. Här har vi en löpband. Sjukt nice. Här har vi kylskåp. Det här lilla kylskåpet ska vi fylla det med energidrycker. Gam, vi gillar er. Vi gillar GAM. Skicka gärna någonting så vi kan fylla den. Här har vi lite mage, lite hantlar och en spegel. Alltså va? Det är så lyxigt. Har du problem i stängen så köp en sån. Jag kom typ precis på att man nog inte ska måla med hammarlack. Vi har fått paket. Det är våra spotlights till taket. Och vi har fått prover till vår bänkskiva. Oh my god, vad kul! Har ni sett att jag har klippt mig förresten? Alltså gud, jag behövde verkligen det. Alltså igår var en sån oinspirerad dag och jag typ kände typ inte riktigt igen mig själv så här för att alltså som det här misstaget med att måla hammarlack på utsidan av bilen bara. Det var som att jag fick typ hjärnsläpp. Alltså jag vet bättre än så. Ja, nej det var verkligen. När jag gjorde det jag bara, men gud vad håller jag på med? Det var så konstigt. Kolla våra spotlights. Vi ska ju faktiskt inte ha jättemånga spotlights. Vi ska ha typ 6. Varav en ska sitta i hallen och en ska sitta i toan. Så vi ska ju typ bara ha 4 spotlights i själva liksom det stora rummet om man säger så. Vi ska ha liksom 2 lampor på väggen vid köket. Så det ska bli så jäkla snyggt. Alla här är våra spotlights. Alla håller fortfarande på att dra elen och sådär.
Men vi var faktiskt och köpte tak igår. Alltså kan ni fatta att vi har köpt tak? Det är hur sjukt som helst. Ja, galet. Nu ska vi öppna det här. Alltså jag är så taggad på det här. Det här ska bli så spännande. Nu är ju det här riktiga stenplattor. Så vi får väl se lite hur... vad ekonomin tillåter och vikten och sådär. Men det hade ju varit dröm. Men gud, jag får ta upp den! Oh my god! Oh my god, vad fin! Alltså gud, jag vill ha en sån här. Kulörer i kameran gör ju liksom inte saker rättvisa. Men titta här. Men alltså gud. Jag vill så gärna ha sten i den här bilen. Alltså det hade varit så snyggt. Gud, det typ pirrar i magen. Jag ska gå in... gud, alltså jag måste titta hur denna ser ut till köket. Alltså för det är ju så här lite bruna fläckar i som matchar det här. Alltså jag tycker sånt här är så svårt. Jättesvårt att välja färg. Sen vet inte jag ens om vi har råd att köpa en bänkskiva i sten. Jag vet inte ens vad de kostar. De kostar jättemycket pengar. Och vi har ju inte jättemycket pengar. Alltså jag tycker sånt här är jättesvårt. Hur ska jag kunna se om det är en hel bänkskiva matchar till det här? Jag kan liksom inte visualisera det framför mig. Vad tycker ni? Kan inte ni typ lägga en röst här nedanför? Skriv ja om ni gillar det och nej om ni inte gillar det. Så får vi ha en liten omröstning i kommentarerna helt enkelt. Jag har faktiskt hittat ett företag som vi äntligen kan köpa reservdelar av. Jag har ju letat efter lås i bagageluckan. Jag vet inte hur länge. Jag vet inte vad delar till en bil heter på engelska. Men jag har äntligen hittat det. Och vi kan nog också troligtvis köpa liksom nya sådana här. För att på vår förarsida så går det liksom inte att öppna dörren inifrån. Så då måste vi köpa en ny sån här och kanske köpa en helt ny sån här. Vi får se lite hur vi gör. Men det känns jättebra i alla fall att ha hittat liksom ett företag som skickar delar. Så det är jag jätteglad över. Jag tänkte jag skulle måla ett lager till här för det ska ju vara 2 lager. Vi får se om det torkar bättre idag. Som ni ser är inte det här jättefint. Just det, ni kanske undrar vad Ali är förresten. Jag bara babbla på. Han är faktiskt inne och sover. Han jobbar så mycket den här veckan. Han har tagit en massa extra pass. Men han kommer nog sen i eftermiddag och jobbar lite om han orkar. Gud vad han är sött. Mamma var här inne och så tittade vi lite på provet på bänkskivan. Och sen så tittade vi lite på väggfärgen som vi har testmålat. När vi höll upp den i taket så tyckte jag ju att den var så himla gul. Och hon var ju så här, men det är ju för att du håller upp den mot det lila. Alltså på isolering. Plockade ju fram de här gula tonerna i själva nyansen. Så att frågan är om den blir så gul när vi målar den i taket. Färger kan ju ändras beroende på liksom vad du har för färg jämte. Jag vill bara tacka för 700 prenumeranter. Alltså jag tänker så här, om man sätter 700 människor i ett rum, det är rätt mycket folk. Så att jag vill bara skicka massa kärlek till er där ute och massa tack. Nu vi blir så glada. Vi är så tacksamma för att ni vill följa oss. Det är helt... Tack så jättemycket. Och följer ni inte så får ni jättegärna göra det här nere. Så att ni inte missar några uppdateringar. För snart börjar ju på riktigt roliga i bussen. När vi ska sätta tak. Vilket är ganska snart. Och sätta väggar. Så sjukt. Så missa inte det utan prenumerera på kanalen. Det här är så häftigt. Det här är liksom för förbandslåda.
Då liksom lägger man förbandsaker här i. Så jävla smart. Hallå, yeti, kulturella, illela gikonyana, illela gikonyana. Hallå, yeti, kulturella, illela gikonyana, illela gikonyana. Hallå, yeti, kulturella, illela gikonyana, illela gikonyana. Titta vem som har vaknat. God morgon. Inte så god morgon för dig. Nej, jag tittade på spotlightsen och jämförde med den färgen som du gillade väldigt mycket. Mm. Och jag bara kände att alltså spotlightsen är kritvita. Vi måste inte ha det. Jo, för att... Du har ju inte dragit el med spotlight. Jo, det är det enda jag har gjort i typ en hel vecka. Ju dra En sladdar. hel vecka, du har gjort det typ 3 veckor. För att jag Ja, har men kommit och typ. bara, nej men jag så här, jag så här. Alltså jag har typ dragit el. Ni kanske inte har sett det. Vet du vad man kan ha? Man kan ha guldspottar. Spännande! Jag ska vara helt ärlig så skulle det kanske typ så här guldiga passa bättre med den. Då blir det Exakt. typ så här lite, du För vet. Om du ser på din tröja så har du typ den Mm. färgen och så har du lite... Mm. Den färgen är ju närmare. Ja, jag fattar vad du Så det menar. där passar inte alls. Ja. Sen har jag en present till dig. Ja, det. Wow! Shit vad snyggt! Eller hur? Wow! Är det sten eller? Mm. Det är sten. Mm. Sjukt snyggt alltså. Eller hur? Ja, jag älskar den alltså. Så då kopplar vi det svarta från spotlighten till plussen, sladden, vilket är röd. Och så kör vi då den vita som är minus till sladden, vilket är svart. Och här använder ju de här 2-polig anslutningsklämmor om du kopplar 2 sladdar mot 2 sladdar. Det här går bra nu. Då måste du verkligen vara stolt över dig själv. Alltså som du har kämpat och slitit i typ 4 veckor med. 3 veckor, alltså folk kommer säkert sitta där och bara, men vad, det här är hur enkelt som helst. Och ja, jag kan förstå typ så här. Det är ju enkelt när man kan det. Jag hoppas att allt är enkelt när man kan det. Oh my god! Väldigt taggad. Ja. Ja, men det här är ju så spännande faktiskt. Nu fucking kör vi. Oh my god! Alltså va? Funkar det? Ja, det Jag ser ingenting. Så stolt över dig. Alltså det som jag sa innan, det är säkert ni som kan det här. Ni kommer typ skratta och bara, "Vad? Det här är ju ingenting." Vilket jag också känner nu att det här var ganska enkelt faktiskt för nu man kan det. Typ skitenkelt. Typ det mest basic man kan göra. Men i början var det lite svårt. Man bara, vilken anslutsklämmor ska man ha? Ska man ha 3, 2? Hur ska man få ihop 2 spotlight tillsammans? Ja. Det är bara att koppla de andra nu. Mm. Jag tänker att vi avslutar videon här. Det har varit en väldigt kämpig vecka den här veckan. Ja, verkligen. Det känns som att vi inte gjort typ någonting och att jag har inte varit på topphumör. Jag har verkligen kämpat med motivationen den här veckan. Jag är så stolt över dig. Du har verkligen varit så duktig. Thank you. Shit vad du har lärt dig grejer. Ja, men det känns som det börjar bli lättare. Igår satt jag ju hela natten och kollade
elsystemet, vad vi ska ha för grejer och solceller och allting. Mm. Idag har varit en bra dag, känner jag. Mm. Verkligen. Att bygga buss är verkligen en berg- och dalbana. Men det är det som är skönt att bo här ute nu. För man kan gå in och göra någonting annat i typ någon timme och sen kan man gå ut och jobba igen. Liksom. Exakt. Vi ska göra färdigt det sista med elen. Sen ska vi avsluta kvällen tänker jag. Men det betyder ju att nästa vecka så kanske vi kan sätta tak. Det kan vi. Och jag har nog bestämt färg också tror jag. Alltså jag älskar den färgen. Mm. Jag tycker den är så snygg. Jag tror det blir bra. Ses vi nästa vecka. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Likea och prenumerera om ni inte har redan gjort det. Lägg en nice kommentar så ses vi nästa vecka. Hejdå! Bye bye!